36 beräkna ordna därefter resultaten i storleksordning med det minsta först. Vi har negativ 5 multiplicerar med 3, alltså i parentes där, så får vi negativ 15. 5 multiplicerar med 3 är 15, så har vi bara ett negativ. Vi har negativ 28, dividerar med negativ 4, så får vi 7, positiv 7, därför vi har 2 negativa. Det nästa, 9 multiplicerar med negativ 2, bara 1 negativ, så har vi negativ 18, 9 multiplicerar med 2 är 18. Vi har negativ 3, multiplicerar med negativ 2, så får vi negativ negativ, blir positiv, så har vi positiv 6. Sen vi har 32, dividerat med negativ 2. Och det är 16, men vi har bara ett negativ, så vi har negativ 16. Ska vi kolla, göra ordning från det minsta. Så det minsta är 32, dividerat med negativ 2. Sen kommer, nej, det är inte det minsta, tänkte väl. Det minsta är minus 18, ja. Så det måste vara det minsta är 9 multiplicerar med negativ 2. Och sen kommer 32 dividerar med negativ 2. Sen kommer negativ 5 multiplicerar med 3. Och sen efter det så kommer negativ 3 multiplicerar med negativ 2. Och till sist vi har negativ 28 dividerar med negativ 4. Det är de i storleksordning. Storleksordning ska det vara. Men i er bok så facitet har de skrivit svaret. Så skriver jag här också 9 dividerar med, det måste vara minus 18. Nästa. Minus 16. Minus 15. Där ändå. Och det blir 6. Och sen blir det 7. Ja, det blir så.